Hur går tankarna efter den här derbyförlusten? Det är många först och främst hoppas att Israelsson är på benen snart. Det är alltid läskigt när man står från distans. Man vet inte vad som har hänt och det är huvud och det är nacke och allting. Så att det är det första. Och om vi tar resultatet och spelet i matchen, hur resonerar du där? Det förändras ju mycket med ett rött kort. Det är så det är. Vi har ganska bra start på andra halvlek där vi kommer till en annan rytm än vi hade i första halvlek. Första var så där. Jag tycker Hammarby var lite bättre i sista minuterna i första. Men så är det. Sen är jag helt övertygad om att Solheim skulle varit utvisad bra långt tidigare än vad Kenny var. Så att det blir subjektivt från domaren. Han tycker att Solheim inte ser, men jag tycker han har god tid på att dra ner foten. Så han tacklar ovanför knäna, medan Kenny Pavey har en tackling. Och utifrån att det är Kenny så blir det hårdare bestraffning. Det har vi varit med om förr. Hur känner du att det här påverkar guldstriden då? Det är ändå ett antal omgångar kvar, men en förlust just nu. Ja, det är ju förmodligen så är det så att det är 3 poäng bakom Norrköping och Göteborg om man pratar om de lagen och kanske lag bakifrån som närmar sig. Så det är det konkreta. Och så har vi Malmö hemma i nästa. Så att det hade inte varit någon skillnad. Hade vi vunnit idag så måste vi vinna nästa. Så att, samma, fast jävligt tråkigt. Tack så mycket, Andreas Alm där.